Carolina, I'm the storm, your hem, your bayonets. Varje år så går de på en stadsteaterpjäs. Hon körde till power yoga, nisen gick i morse. Han går kurs i fallskärmshoppning och har köpt en Porsche. Josef spelade dum blondin i förra årets spex. Han gör egna nyårsbomber, han har fyllt 26. Karnevalen varje år i hockeyhjälm och blöja. Josef går på härmiddag i onkel-konkel-tröja. Nettan och Jasmina är för evigt bästa vänner. Nettan är den galnaste person Jasmina känner. Varje fredag drar de ner på stan och släpper loss. Nettan har diplom ifrån en tjockstävling på koss.